Hej och välkommen till DD's Garage. Idag ska vi byta bromsskivor och bromsbelägg fram på min Caddy 2012, en 1,6 turbodiesel. Jag har gjort lite film på den förr. Och har ni inte sett den, där ligger en länk uppe i hörnet. Jag har åkt med den över vintern och då kände jag att varje gång jag bromsar lite, då har ratten slagit lite. Så jag tänkte att om skivan har blivit sned, men jag såg när jag satt på sommardäckna att det var en rostkaka på insidan av skivan. Och jag tänkte, ska jag knacka bort den? Men då kollade jag på beläggna och den här äter in sig i belägget allaredan. Så jag tänkte att då byter jag skivor och belägg fram. Så jag tänkte att vi skulle göra det då. Och gillar du filmen, glöm inte bort att ge den en tumme upp. Och följer du inte, jag är jättegärna det så inte du missar några alla objekt jag håller på med. Men jag tyckte vi kör igång på en gång. För jag har börjat lite grann men så kände jag att nej, ni får följa med och se. Om det är någon som behöver göra det, då är det perfekt att se vad man kan stöta på och få problem. Så att jag tyckte vi kör igång på en gång då. Ja, och kom igen! Men först tar vi en titt på vad jag har köpt för någonting. Den här kniven var väldigt slö var den. Nya belägg fram. Den här sitter i kontakt. Jag tror inte jag har kontakt. Så jag tror att den tar vi båda bort. Men det får vi se när vi kommer så där långt. Och en ny skiva fram. Så att det blir nog jättebra det här. Men vi går ut och kikar på bilen. Så vi kan börja någon gång. Jag tror vi har lite sällskap här. Hej. Hur är det då? Oj, oj, oj. Är det bra då? Va? Är det bra då? Oj, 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 oj. Va? Är du lite tjålig? Ja. Oj, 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 oj. Va? Du är riktig tjål, missar du. När du vill. Ja, när du vill. Ja. Oj, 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 oj. Ja, nu måste jag ut och börja jobba lite. Ja. Men, ska du med ut då? Ja. En liten kliring till då. Så ja. Oj, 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 oj. Ja, så det är jag. Så. Nu får du klara dig själv här i skuggan. Hopp, här har vi bilen. Jag har alla redan lagt in däcket där. Och ska ni hålla på under bilen, kom ihåg till grejer under och lägga in framdäcket eller däcket under bilen så inte den ramlar ner. Men jag tyckte vi började direkt med att ta bort bromsoket. Och vi börjar det. Ja, då är vi med att ta bort den här fjädern som sitter här. Så där då. Sen ska de här två lockna bort. Thank you.
Ja, inne bakom här sitter en insex. Jag har fått på mig, det är en sjua. Japp. De här ska vi rena sen och putsa till. Lika den här. Ja, då ska den här klumpen bort. Ett belägg. Ja, då ska den här tryckas tillbaks. Vi får plats med de nya beläggna emellan. Ibland går det lätt och ibland går det tungt. Ja, så där då. Ja, då var den tillbaka på plats. Och jag gjorde rent packningen runt. Eller tätningen. Så inte det sitter massa smutt på när man trycker ihop den. Så att nu ligger vi under den här. Sätter den här uppe. Så då, där kan den sitta. Så får vi se. Sista belägget här. Det här ska gå ganska lätt. Men den har jag sitta där ett tag. Ja. Ja, och sen ska den och den bulten bort för att få bort. Sen ska den ut. Ja, gick ju bra där.
Då är skivan borttaget. Ja, allting ser bra ut. Här ska vi göra rent. För kommer det rost bakom skivan, då kan den börja slå i bromsarna. Så det här måste vara hyfsat rent i alla fall. Så vi tar och gör det lite snabbt. På med lite kopparpasta runt här. Ja, nu har jag torkat rent skivan och lär redan med bromsrengöring. Men jag kommer att göra det en gång till innan vi är klara med den. Ja, sen ska det här tillbaka. Jag har gjort rent det här så beläggna golvet fram och tillbaka. Jag har putsat upp här och putsat upp här så att inte den fastnar. Jag ska gå lätt hela vägen. Så att då monterar vi det. Och Loctite bultarna. Den nyaste. Ja, och sen drar jag lite kopparpasta i spåren här, bara för att inte det ska rosta fast direkt igen. Lite kopparpasta här var styrpinnarna ska sitta. Sen är jag ju rent, bum, så är man klar att montera. Till att de går lätt.
Eftersom den här inte används på den här bilen, då klipper jag bort den. Så. Och sen har vi på lite Loctite på de här. Och sen i med belägget. Så då. Nästa belägg. Där. Hopp. Nu går den för lätt. Och sen dit med bromsoket. I med de här igen då. Sen på med de här. Ja, och sen ska den här fjärden dit igen. Den brukar gå dit i. Oh, nu hade jag sönder handskarna också. Då så. Jag kanske ska påtala, när jag tryckte ihop hjulcylindern, eller bromscylindern här, då öppnade jag för. Här öppnade jag, så att inte det blev för mycket bromsvätska i behållaren när man trycker ihop cylindern. Men det verkar vara lugnt här. Och sen när ni ska provköra, kom ihåg att trycka ett par gånger på bromsen så att cylindern går ut igen. Annars då kan du tappa bromsen första gången du ska bromsa. Men vi går och kikar på de gamla skivorna och ser hur de ser ut. Kom igen! Ja, låt oss kolla på beläggna. Ja, inte var det mycket kvar. Det var ju absolut dags att byta. Och här har du den här kanten som jag pratade om. Där det var rost längst in och längst ut. Skivan ser ju ja, inte jättebra ut, men utsidan okej. Kanske. Men insidan är helt slut på grund av det börjar rosta. Kolla lite på den andra. Ja, den har samma problem på insidan. Utsidan som man ser, ja, den verkar inte så, men ja, de är slitna. Det var dags att byta. Ja, men här har du ju lika kant runt på bilen. Så att, nej, det kändes skönt att byta. Ja, och nu har jag faktiskt varit ute och provkört. Och allting
verkar fungera precis som det ska. Så jag är jättenöjd. Så att, det var ju absolut dags att byta. Men nu är det gjort. Kom igen. Ja, det gick ju bra det här. Äntligen är den bytta. Jag har funderat länge på att jag skulle göra det, men ja, bromsar man lite, då kände man i ratten, men tryckte man till lite mer, ja, då fortsatte bilen rakt ut, eller rakt ändå. Så att, men när jag tittade på dem, då var det absolut dags att byta, kan man säga. Och som sagt, jag var ute och provkört bilen, den fungerar hur fint som helst. Trycker man försiktigt på bromsen, ratten är alldeles still, den bromsar så fint nu, så att det var precis vad bilen behövde. Och gillar du filmen, glöm inte bort att ge den en tumme upp. Och följer inte, gör jättegärna det. För att det hjälper ju det. Och det kostar det absolut ingenting. Det är helt gratis. Så att det finns egentligen ingenting annat än att trycka på prenumerera och ge filmen en tumme upp. Men ja, då är det dags för mig att önska en fortsatt trevlig dag. Då blir det... Hej då!